Jag är född vid Sagån, så det föll sig naturligt. Det var brist på lekplatser, då var det ju. Att vi smög oss ner. Så fick man se fiskarna och sen ja, äldre bröder som också fiskade. Då följde vi med och brorsan och jag. På den vägen är det. Vad är det för metoder du har använt? Jag har kastat, plockat, nätfiskat, mjärde, gäddmete och nu på senare år då vertikaljiggning som är jämförbart med rökheroin. Hur då? Ja, starkt beroende framkallande. Man blir torsk på en gång. Varför det? Ja, det är... Dels har man direkt kontakt med betet på ett annat sätt än vad man har när man kastar eller jiggar på vanligt sätt. Då, för då släpper man ju ner. Och det här då, man känner hur det slår i botten och så rätt vad det är smäller det bara. Och det är väl det som är grejen. Ett hugg krävdes det, sen kunde jag lika gärna sälja all annan utrustning. Så det är nog så jag skulle säga. Svårt beroende framkallande. Det här kan du läsa om i nästa nummer som kommer ut på tisdag.